Ja, kära vänner. Det är helt fantastiskt. Något alldeles in i helvete fantastiskt det var det. Ja, det är ny vecka. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det är en stingoperation som ligger till grund för den här globala folkbildningsinsatsen. Fantastiskt det här. Västerländsk demokrati i sin prydo. Vad är det vi har haft egentligen? Är det någon demokrati av det här? Dramatiken tilltar. Det är som det vore planerat eller har varit i säck innan det kom i påse. Kan det vara så jävligt alltså? Kan det ha varit så? Kan det ha varit på något annat vis kanske? Jag vet inte riktigt. Nej. Faktiskt. Vi skriver den 31 i 10 2022. Red October är över. Och nu, mina vänner. Nu kommer annat. Och nu kommer det ett måndagsmys. Ja, det är väldigt, väldigt speciellt alltså. Den djupa statens paladiner gråter krokodiltårar. Ja, de gör ju det. Göran Rosenberg. Donald Trumps väg är vägen till helvete. Det är då till att ta i alltså. Verkligen alltså. Här kan man säga helvete hur mycket som helst, men det blir inga svordomar ändå, för nu aktualiseras hela de här pandemoniumfasonerna på något vis. De materialiseras på ett nytt sätt. Den här veckan verkar bli dramatisk. Det börjar lite halv. Speciellt får man säga. Det gör ju det. Väldigt konstigt det här. Och som alltid. Vad handlar allt det här om? Det handlar om folkbildning. Och därför, kära ni, så är ni den avgörande delen i hela den här ekvationen. Och ni ser nu vad det här är för någonting. Människor förstår mycket, mycket mer. Ni utgör den bärande länken här i Sverige. Och inte till någon liten del internationellt heller. Det är ju lite speciellt, det måste man säga. Det är lite speciellt alltså. Det är många som tycker mycket och jag vet inte, vi kanske ska ta och prata lite om det här med Göran Rosenberg och hans utsagor i de sammanhang. Jag blir lite snudd på tårögd, men först ska jag naturligtvis som vanligt, så ska jag tacka er för att ni gör vad ni gör. Att ni är vad ni är. Att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det här med individen. Känslogrunden och värderingar. Det här med att ha saker att peka på istället. Yttre omständigheter. Den här filosofiska materialismen, den verkar inte vara någon riktig höjdare. Jag vet inte. En gång sa jag så här i alla fall, att människan måste ta ett steg nu och gå från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli då, ja, inte renodlad, för det kommer vi aldrig att bli, men i alla fall mer filosofiskt idealistiskt orienterade, mera intellektuellt emotionellt orienterade. Alltså, vi måste försöka förstå våra egna känslor bättre.
Det var en gång jag har sagt det bara. En miljard gånger kanske det var. Eller nej, det var det väl inte, men det var rätt många gånger faktiskt. Och det, på något vis så verkar det hänga i det här, jag vet inte. Ja, det där är speciellt, det får man säga. Verkligen, verkligen, verkligen. Ja, Donald Trumps väg är vägen till helvetet, säger Göran Rosenberg. Och han verkar illa berörd här nu. Alltså, jag vet inte om det har något med valfusket i USA att göra kanske. Vi har sagt det vid något tillfälle att det kommer att spela en rätt stor roll för svenskt vidkommande i det här sammanhanget. Och, ja, det här med Jallarhornet tror jag, det moderna krigets stora del alltså. Opinionen, har man det med sig kan man göra vad man vill, har man den inte med sig kan man inte göra någonting alls. Det har vi sagt några gånger nu tror jag. Och min sanna alltså, det fäster alltså. Ja, det skapar momentum, det gör det nu alltså. Men det fortfarande envisas en del och ja, de framhärdar liksom. Nej, det är inte så, inte. Nej, det är bara vi sätter dit Rothschild så. Och jag fattar inte vad de där inte bråkar med varandra för, de här som griper Hillary Clinton och avrättar henne på Gitmo. Varför, om nu problemet är den där lilla skitfamiljen då liksom, varför har inte underrättelsetjänsterna gjort slag i saken? Det finns inga egennyttiga militärer menar de. Det verkar ju finnas ett par stycken i alla fall på sina håll som är hyfsat filosofiskt materialistiskt orienterade. Kanske inga moralfilosofiska genier helt enkelt. Tämligen lågpresterande skulle man kunna säga. I det avseendet, ja det tror jag. Är nog inte att ta i alltså över magen. Nej, det tror jag inte. Och efter valet den 8 november då kan de Trump-lojala republikanerna få majoritet i kongressen alltså. Och då, ja, han uttrycker i termer av att Trump kommer att försöka fullborda sitt antidemokratiska förstörelseverk om han återfår presidentmakten. Det är då till att ta i alltså. Va? Ända från tårna. Ja, det där får man nog se som lite, ja, något tecken kanske rent utav. Och även om det inte är tecken och rent teater så är det lika förbannat ett tecken just nu här. Det hamnar så att säga i den manegen som är krattad för att ta emot den här typen av signalverkan alltså. Den här värdeladdningen i informationsinnehållet där, ja. Det där är ju speciellt. Men som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon i alla fall. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och sen har vi den här med telegramtjänsten. Och den börjar komma upp här på något konstigt vis alltså. Den spelar en roll i det här som kommer att visa sig här snart. Det är ju det. Men det gäller ju att dansa i takt i de här sammanhangen. Det räcker inte med att berätta att Ivar Kryger var lite illa ute helt enkelt. Aha, det där, det räckte inte. Man måste så att säga ha opinionen med sig och då måste man så att säga, får man använda som Kajsa Weiss istället. Man får ta vad man har. Det är ingen idé att hålla på och segla runt i det blå för mycket. Nej. Men där gör ni alltså en fantastisk insats. Och nu börjar det ju bli rätt så tydligt vad det här handlar om i den meningen, vad det ska landa i för någonting. Och ja, och Göran Rosenberg han börjar med en historia om en ambulans som hämtar upp en patient. Efter en stund frågar patienten var de är på väg. Till bårhuset svarar ambulansföraren. Men jag är inte död än, säger patienten då. Ja, men vi är inte framme än heller, så var ambulansföraren alltså. Och det tycker då Göran Rosenberg är en lämplig liknelse i det här sammanhanget. Ja, det har ju varit väldigt bra allting fram till nu. Det är liksom inte missnöjesyttringar som gör att det blir så här. Nej. Men det han menar kanske är då att folk ska inte förstå så mycket och bara bita ihop och hålla käften. Det verkar demokratiskt. Och när det här får fäste då så att säga i asfalten. Ja. Gummit träffar asfalten då så att säga. Ja, det blir ett moment alltså. Och det där är ju lite speciellt alltså.
Och hur kunde då patient eller den västerländska demokratin bli så sjuk så snabbt då? Till synes bortom räddningen, en fråga som man kan ställa sig i det här då. Och ja, vad ska man säga? Det är Donald Trumps instinktiva, någon skulle säga psykopatiska förmåga att domtera, skrämma, dupera, försvaga, förödmjuka, splittra alla, allt och alla i sin omgivning, kartlagd i förskräckande detaljer här alltså. Och därmed också hans förmåga att bryta ner den ena efter den andra av de lagliga och politiska spärrarna till skydd för den konstitutionella demokratin i USA. Jag skulle säga att den västerländska demokratin har ju ändå varit skyddad under väldigt lång tid av ett rättsväsende. Och det gäller väl inte minst Sverige, har jag fått för mig. Mm. Och sen om det där ska kallas för ett rättsväsen eller ett orättsväsende kanske, eller orättfärdigt väsende, eller ja, man kan nog till och med dra några steg längre här alltså. Mm. Jag tror faktiskt det. Ja, det där är ju liksom lite eljest helt enkelt. Och det är klart att Rosenberg, han är ju lite bitter på det här, för han har ju suttit liksom på jallarhornet helt enkelt under evärdliga tider mer eller mindre. Mm. Det där är ju lite eljest alltså, och skulle det visa sig att det som Donald Trump till exempel anför som understöd av, eller som understöds då av, ja, ska vi säga Recep Tayyip Erdogan, Xi Jinping och Vladimir Putin, då vet inte jag om så att säga den Rosenbergska föredömligheten kommer gå till historien som särskilt smickrande. Nej, jag tror inte det. Det finns nog en hel del som mår rätt dåligt nu, det är nog så. Och ja, som sagt, vi vet ju inte riktigt vad han vet och inte vet i de här sammanhangen. Men det är ju en dramatik och ett anslag i formuleringarna som vi aldrig någonsin har sett i svensk media. Det här är ju inte krigsrubriker, det här är ju undergångsrubriker. Och så vitt det är känt nu då, så finns det väl en hel del, lite mer än indicier alltså, på att det här med valfusk verkar ändå inte riktigt släppa. Och det tar väl Rosenberg också upp i och för sig då. Och ja, de här lögnanhängarna kommer tillbaka som delstatsguvernörer, alltså delstatsämbetet som kontrollerar valprocedurer och rösträkning, vilket betyder att politiker som gjort karriär på att förneka resultat av det senaste presidentvalet kommer hamna i positioner där de kan manipulera nästa val alltså. Vilket implicit indikerar då att Rosenberg, han är liksom säker på att de här som tidigare har, som han själv uttrycker saken här då, har suttit i positioner där man kan manipulera nästa val då. Det har de inte gjort. Det är han säker på. Men om Donald Trump och hans anhängare kommer till den politiska makten, då är det risk för valfusk alltså. Det är det Rosenberg säger. Ja. Man vet ju inte om han tror på det där själv riktigt. Eller rättare sagt, det är svårt att säga hur han uppfattar att de som läser det här ska se på det. Klarar de av att översätta det här till vad han egentligen säger? Han kan inte med gott samvete tro att alla ska gå på det där. Att bara för att det kommer några andra här så blir det helt annorlunda. Ja, systemet måste ju rimligtvis vara byggt för att motstå den typen av belastningar, eller som han uppfattar det nu, som det låter att han uppfattar det i alla fall, så är det ju inte riktigt det. Och då undrar ju vän av ordning, hur kommer det sig? Varför har man inte tillsett då och säkerställa valsäkerheten hittills redan innan? Hur kommer det här sig? Hur kommer det här sig? Varför har inte vi full spårbarhet på valet, på valsedlarna? Vad kan möjligen vara den enda anledningen till det? Ja visst, ja, vi har ju valhemlighet. Ja, men eller hur? Det är ju så. Och lögnanhängarna då, jag vet inte om de där invektiven egentligen förstärker Rosenbergs budskap eller om det fördummar honom som intryck betraktat. Mm.
Alltså så fullt sådär oskickligt tror jag faktiskt inte att han är. Och han har suttit där väldigt länge. Väldigt, väldigt, väldigt länge. Mm. Ja, det är ju det där alltså. Det är ju det. Faktiskt. Ja. Det är lite svårt att säga alltså. Sådär. Och faktiskt. Mm. Ja, nu mörknar det ute så nu måste vi ändra på ljuset här, vad tror jag. Sådär tror jag det gör. Nej, jag tror vi tar sådär. Nej, sådär tror jag nog. Så sänker vi det sen. Eller? Där kanske. Nej, jag vet inte. Eller så struntar vi där. Ja, nu får vi ta sådär liksom. Det är massa sol och grejer här som krånglar till hela tillvaron på ljussättningen. Ja, patienten är inte död, alltså med vägen till bårhuset ligger utstakad och oavsett om Trump ställer upp igen eller inte är skadan redan skedd. Alltså det spelar egentligen ingen roll om man vinner eller inte, utan det politiska systemet och förtroende är för alltid rubbat. Och det är konstigt det här när man är så osäker som Rosenberg förefaller vara i det här. Mm. Är det otydligt kanske snarare? Jag vet inte liksom... Mm. Men Expressen då, vänta, strategiskt partnerskap, CNN va? CNN ja, Chuck Todd och de här, mm. Och det där jävla gäng som har fått sparken där. Ja, Trumps förmåga att bryta ner och behärska sin omgivning är numera välbelagd, liksom hans närmast hypnotiska makt över de kanske 30 eller 40 miljoner människor som idag sägs utgöra republikanska partiets bas alltså. Och en journalist från New York Times uttalar sig här och hur Trump har lyckats bryta sönder Amerika. Och jag vet inte, ja, det här Amerika var ju tydligen rätt så redo för att lära sig, eller låta sig bryta sönder då. Och det verkar väl, ja, närmast som man har bäddat för det här lite själv genom att resonera som Rosenberg gör i så fall. Eller? Lite åt det hållet va? Ja. Och jag tror att någonstans så... ja. Han kommer alltså att fullborda sitt antidemokratiska förstörelseverk alltså. Mm. Och det är ingen sån här speciellt utvecklad globalism där och någon jävla djupa stat, det är inte att tänka på i Rosenbergs värld. Nej. Nej. Det finns ingen sån institutionaliserad korruption som gynnar enskilda vinstmaximeringsintressen i form av globalistiska företag. Nej, det gör ju inte det. Det gör ju inte det. Nej, men då är det ju som att i så fall är det ju mer eller mindre klart alltihopa alltså. Det får man nog säga. The Divider heter den, en bok som handlar om Donald Trump. Alltså The Divider. Alltså. Annars får man ju lite intrycket av att den har ju onekligen fått en effekt i den här verksamheten som Donald Trump har bedrivit. Att det är rätt många människor som faktiskt aldrig haft kontakt med varandra tidigare som har enats kring en rad olika ställningstaganden och frågeställningar i tillvaron. Mm. Det är ju lite märkligt ändå. Alltså, märker på något vis som att det är nog mera enande än vad det är söndrande alltså. Mm. Och det är klart att verka utan att synas. Det vet man ju att det är någonting som främst syftar till att ena befolkningen. Mm. Det är därför man måste hålla sig dold. Jag vet inte som sagt det där med Rosenbergs förståndsgåvor egentligen. Alltså, jag känner inte honom personligen men... Alltså, man kan säga så här, det är inget vederhäftigt intryck i alla fall, det vill jag inte påstå att jag tycker. Nej, det vill jag fan inte säga alltså. Mm. Ja, lite udda det där alltså. Ja, en riktig orm alltså. En rena kungskobra. Nej, men skämt åsido alltså. Och ja, vad ska man säga? En svag förvaltning alltså som lyder. Mm. Nej, det var inte Sverige. Nej, det var ju inte det alltså. Det var ju inte Sverige det handlade om här. Stockholmsbyråkratin är ju naturligtvis ingenting sånt här överhuvudtaget. Det har inga inslag på det här. Och många undrar ju en massa saker.
i det här naturligtvis. Och ja, till exempel det här med Elon Musk, han är kompis med Peter Thiel då. Thiel där, han skulle bli mer Thielsk, vet du. Nu är det dags att goes Thiel liksom. Jaha. Familjen Thiel. Men han har släkting den där. Tidigare, bankir. Han var kollega med någon som heter Wallenberg, tror jag. Ja, fast när Thiel dog så var de inte riktigt lika besuttna, om vi säger som så. Det var tillgångsmassan var lite olika. Om man hade 3,75 eller vad det var när han dog den där. Ja, det där var ju speciellt. Och sen skaffade han sig ett bolag där. Jag försökte faktiskt använda det namnet då, och det var värsta krångligt i det där alltså. Världens jävla varianter alltså. Jag skulle döpa, ja, det var egentligen ett bevakningsföretag som skulle såg en massa saker med kamerabevakning och sådana här prylar alltså. Jag skulle döpa det till Palantir alltså. Med T bara, inte TH som bloggen. Bloggen är ju gammal alltså, så här, som, ja. Ja, det har funnits lite tankar och, men det här var ju början på 90-talet alltså. Redan då var Patent- och registreringsverk på något vis avigt, men det gick inte, de kunde inte riktigt förklara vad det var de menade och varför så, och jag höll på rätt så mycket med det där ändå, så alltså, det var lite konstigt faktiskt. Och ja, och Elon Musk då, som är ute på, som Rickard Lejonhjärta, men Jonathan Lejonhjärta i vart fall, och själv Kattlehorn i parti och minut här nu. Ja, hur ska det bli med det där egentligen? Och många är lite tveksamma där, och han, de vet en massa saker, säger de, eller vet och vet, men i alla fall, de säger att han är kompis med den där och kompis med den där. Och, ja, men när Thiel då, vad har han gjort egentligen? Ligger inte en massa teknik och patent som i vart fall inte gynnar Ericssons hantering av tillvaron i den gängse mening som har varit i några hundra år sådär? Det gör han väl, va? Så det blir någon form av förändring i det här. Jag tror det. Det tror jag faktiskt. Det tänker inte de här på riktigt ofta. Sådär. Ja, och Elon Musk, vad gör han egentligen då? Ja, någonting han gör i alla fall. Och det blir ingenting att diskutera om sådär. Utan han förändrar ju någonting i alla fall så. Är det någonting bra eller någonting dåligt? Ja, en sak som man har gjort då, det tog ju fort det här faktiskt. Elon Musk är nu ensam kvar i styrelsen på Twitter, och det framgår av dokument inskickade till amerikanska myndigheter. Och det har tidigare framgått att Elon Musk planerar större nedskärningar på Twitter. Han har bland annat sparkat flera toppchefer som vdn Parag Agrawal och finanschefen Ned Siegel och policychefen Vijaya Gadde. Och i samband med att Tesla-grundaren nu tar över Twitter ryker alltså också hela den gamla styrelsen. Det är ju en förändring i alla fall. Det är ju inte lika. Är det något bättre då? Är det något sämre med det här? Det kan man kanske tänka på. Men vänta nu här. Det måste väl ändå vara så att Twitter är lite beroende av telekominfrastrukturen, det tror jag. Det går inte hur som helst bara sådär. Nej, det gör det inte. Nej, det gör ju inte det, nej. Det där med kontrollen över transmissionerna, alltså växlarna, det är ju trots allt vad det är, ja. Ja, faktiskt. Men då kanske det där Palantir är bra om man ska bryta det mönstret. Det kan ju vara faktiskt. Det kan ju vara så. Alltså Peter Thiels Palantir. Ja. Ja, som sagt. Det har nog varit säkert innan han kommit på sig, eller varit det länge. Ja. Och man får väl säga så här också. Nu, vad händer då då? Den här förändringen, blir det något bättre för Investor och det här? Eller är det så att Investor, de har ingenting med det här att göra överhuvudtaget i något som helst sammanhang? De spelar liksom ingen roll, och den rollen, om de har en roll, så är den väldigt obetydlig. Utan det är en mystisk, ingen riktigt vet vad det är, men så, det är frimurarna. Jaha,
Ja. Det fanns, eller finns, så där The Watcher heter de, va? På Netflix. Och på slutet där så framkommer det att nej, men det där med de här bloddrickande och så vidare. Hur är det där egentligen? Det var inte så mycket bevis för det, va? Adrenokromet var med också. Ja. Och det verkar vara samma gäng som håller sig med den typen av betraktelser som ofta propagerar för det där är en kopia, alltså nummer 17 i ordningen, noga räknat. De andra 16 är likviderade på Gitmo. Ja, det må ju vara som det är med den saken. Alltså, det handlar fortfarande om huruvida man har opinionen med sig eller inte. Sen då må de hålla på med sina saker. Och vi då leker med tanken att rent hypotetiskt att Donald Trump är inget hot mot den här typen av verksamheter. Nej, utan han är bara en av marionetterna i det här, gjorda för att folk ska liksom slappna av och tro att det här fixas av sig själv. Och möjligtvis så är det otydligt det vi uttrycker, men jag tror fortfarande att det här steget som jag nämnde i början här med att man måste ta människan som sådan, alltså som, både som mänsklighet alltså i stort och som individ, måste ta det här steget, alltså att gå från att vara så hårt filosofiskt materialistiskt orienterat till att bli mer intellektuellt, emotionellt orienterad, alltså förstå sina känslor bättre och förstå liksom att det är ingen bra grej att bete sig som en girig femåring. Det är inget bra för samhällsuppbyggnaden, alltså. Och låter man det gå åt den håll, så då är vi snart nere på liksom, ja, det primitiva stadiet där det är liksom det fria kriget, den fria konkurrensen, den perfekta fria konkurrensen, alltså. Man dödar alla som man kommer åt att döda. För att, om inte annat, skydda sig själv. Alltså risken för att de ska bli sura på någon anledning. Sådär. Mm. Det optimala fria kriget. Elimineringen, konkurrensen alltså. Elimineringen. Ensam kvar på jorden med alla materiella tillgångar. Vilken fantastisk tillvaro. Det måste ju vara roligt. Jag är inte säker på att så många människor faktiskt tror på den där jävla skiten längre, och det gör ju det skapar ju ett, vad ska vi säga, lite olustigt ljus kanske snarare på den här statsförvaltningen som vi har här i Sverige till exempel. Det ser ju inte riktigt snyggt ut när man liksom, hur kommer det sig att man inte ens har tagit upp de här helt rudimentära, alltså basala självklarheter, alltså axiom, närmast alltså axiomatiska tankar. Det måste ju ändå de många ha förstått, alltså. Mm. Ja, det där är konstigt. Alltså lite grann som det här, många människor vill inte liksom tro att de är så dumma i huvudet, de fattar inte det där. Ja. Alltså EU begrep aldrig att ingen skulle bli gladare än Vladimir Putin om EU frös alla tjuvaktiga oligarkers tillgångar i EU och USA. Mm. Ja, de har ju inte, hur har de fått ut de där pengarna från Ryssland till exempel? Vad är det för pengar? Är det hedliga sådär liksom? Hårt arbetande och så vidare. Sådana som Bill Browder. Ja, vad han producerat för någonting, tror. Magnitsky-akten, ja, kan man ju säga. Men det kommer med tiden här nu, och den tiden är nu alltså. Ja, eurozonen då, det här med tillväxten, och vad handlar det om det här? Vad handlar ekonomin om? Jo, det handlar om det här skuldmätande valutafinansiella systemet, alltså det monetära systemet. Problemet med att räntekostnaden ackumuleras och systemet blir mättat på skuld. Alltså till slut blir försörjningsbördan för skuldmassan ohanterlig i den meningen att man måste börja låna för att betala räntan. Och det spelar ingen roll hur mycket man sänker räntan. För det som händer i den änden, det är ju att förtroendet för systemet
räntefria amorteringsfria lån. Hallå? Inte det? Nej. Nej. Nej, det är väl inte så liksom jättebra det här. Och nu säger man ju då att tillväxten bromsar i eurozonen eftersom inflationen, mest beroende då på energipriserna, stiger så mycket. Men nu var det ju så där med producentledet, konsumentledet, ledningen emellan. Och så den här mystiska säcken som puffar och hoppar och för väsen. Mm. Det där är ju lite skumt alltså. Mm. Prisbildningsmekanismen där. Hur fungerar det där egentligen? Det verkar som att inflöde av betalningsmedel där är inte riktigt samma sak som prishöjning. Det verkar vara olika saker alltså. Men man kan bara höja priset utan att det kallas för inflation. För det här, och den här typen av språkliga glidningar har ju inte kanske gjort så mycket för att öka människors förståelse för de här ekonomiska systemen. Nej, det har de nog inte gjort. Och det där är någon form av trovärdighetsbusiness det där, tror jag Riksbankschefen Stefan Ingves har påtalat vid något enstaka tillfälle bara. Och han säger ju uttryckligen då att han är schaman och estradör alltså. Mm. Det här är förtroendebranschen, säger han. Systemet bygger på förtroende. Det fungerar inte annars. Alltså, det bygger inte på någon form av mekanisk funktion. Alltså, en mekanisk funktionsmässighet. Alltså. Det gör ju inte det. Utan det är någonting som människor inte ska veta, utan de måste tro istället. Mm. Annars räcker det ju med, man kan ju säga, då kan man ju säga så här i och för sig då, att det, ja, inflation, det är prishöjning, det är samma sak alltså. Ja, men det finns ju 100 sätt som man lätt belägger att det kan ju inte vara. Prishöjning är prishöjning, inflation är, ja, någonting annat, det blir lite oklart alltså, men, och möjligtvis kan man ju då i vidlyftigaste fall säga då att prishöjning kan kanske möjligen vara en konsekvens av inflation enligt den här ekonomiska teoribildningen som man håller sig med i det här systemet, som inom kort kommer visa sig vara lika intellektuellt förankrad som idéerna om planekonomi och det här. Och händelsevis råkar båda systemtänkandet, eller båda de här systemtänkandena, vara konstruerade av samma bakomliggande intressen. Det handlar om de här gamla kolonialväldes intressena, alltså återkommande. Det är ju så hela tiden. Det kommer tillbaka, det kommer tillbaka, det går runt, det går runt, det går runt. Ja, och ursäkta. Ja, det här med vilka intressen är det som finns i det här. Då tittar man väl bara egentligen på det moderna krigets beståndsdelar. Och så kan man ju säga då att det här med energi verkar ju vara en väldigt viktig pryl alltså just nu. Det kan ju kanske ingen ha missat eller så. Ja. Och då kan man väl säga så här, själva kraftförsörjningssystemen helt enkelt. Det verkar ju ändå vara en central grej. Alltså, och de har en ganska intim koppling till telekominfrastrukturen, skulle man ju också kunna säga i det fallet. Mm. Och om det är samma part som kontrollerar båda de där, ja, systemen då, telekom och kraftförsörjning inom ett land, då måste man vara svensk om man inte tror att det utgör en maktfaktor. Mm. Och att det är samma jävla maktfaktor i typ 150 länder på planeten här. Jag vet inte exakt om det har så mycket med frimurar att göra på det viset. Alltså. Mm. Och det är ju själva fan att inte de har tagit... ja, kan ju ta vilken jävla underrättelse som har låta lönn mörda bort alla de här konkurrerande... Ja, vad det nu är för någonting. Som sagt, det är vad det är nu. Och det framgår med all önskvärd tydlighet faktiskt. Jaha, och i Brasilien då så har man haft val, och där har socialisten Lula slagit sin rival då, sittande presidenten Bolsonaro. Och den här Jair Bolsonaro, ja, var minsta marginalen någonsin alltså.
Vad är det här för någonting? En sak kan man vara säker på med avseende på vad vi sa alldeles nyss. Alltså när det gäller Brasilien är det ju som Sydlatinamerika. Alltså, som det alltid har varit. Alltså. Mm. Man kan ta med fördel alltså ta ABB eller ta Ericsson, skriv in det i sökrutan och sen skriv in landets namn sen, så får vi se om det finns någon representation där. För där verkar de ha gått stenhårt på pumpen när det gäller det här. Alltså. Mm. Eller rättare sagt gjort helt rätt med andra ord. Alltså. För det är ju västerländsk demokrati i sin prydo. Och det får man ju komma ihåg då. Ja, som sagt, ja, många av de här analyserna, de bygger ju lite, eller inte bara lite, de bygger ju helt på att man låter bli att ta hänsyn till en massa sådana här saker. Och då undrar ju vän av ordning hur det kommer sig liksom. Varför gör man så för? Är det med uppsåt eller är det bara så att man inte förstår bättre? Vilket är det egentligen oftast? Men märkligt är det i alla fall alltså. Men det ska bli skönt att se att man, när man så att säga, lagför alla de här människorna för att vara med i frimurarna helt enkelt. Och alla jordens katastrofer och brott och lidande som har uppstått och det här. Mm. Men man, och man kan väl hoppas så här. Vi får hoppas att de människorna som anser att det ska vara så inte får för mycket att säga till om helt enkelt. För det verkar olämpligt. Alltså man får nästan använda begreppet omdömeslöst nu i det här. Och det handlar inte liksom om att kritisera specifika människor i alternativrörelsen i det här. Det handlar alltså om att man har ju satt i någon form av konstigt system av en anledning som det är bara resande själv som vet varför man gör som man gör i det fallet. Alltså. Mm. Det här är lite sådär speciellt. Alltså. Och som sagt, ryska tillgångar för 185 miljarder har frysts. Alltså. Det är ju någonting som lägger en sordin på stämningen för Vladimir Putin. Han ligger varje natt och svettas och tycker det här är obehagligt. Alltså. Att oligarkerna stålar är frysta. Mm. Och ja, jag vet inte alltså. Det är som sagt, det är 90 personer alltså. Mm. Det är en jävla trist historia det där för Vladimir Putin. Och EU kunde inte räkna ut det heller. Så det är ingen risk att EU har liksom någon form av tvångsanrättning på sig alltså. För att göra som de är instruerade och åtsagda. Det finns ingen sån. De kunde aldrig räkna ut att det skulle bli så. Att de fryser tillgångarna på de största skattesmitarna i Ryssland. Som har tagit sina tillgångar utomlands. Och så fryser de här. Det kunde inte de räkna ut att det... Ja. Man får väl nästan säga så här. Vem kan det möjligen vara som kom på den där idén? Ja, men om vi säger så här då, att de här fyra personerna, Xi Jinping, Vladimir Putin, Recep Tayyip Erdogan och Donald Trump, att de har koordinerat den här verksamheten som bedrivs. Ja, då är det ju vad det är helt enkelt. Och ja, som sagt så får man tänka ut resten själv alltså. Och ja, återvärda mineraler kan göra Sverige till maktspelare när världen ställer om. Är vi beredda då att offra natur för klimat? Ja, man måste nästan dra till sin spets här i Dagens Nyheter då, idag. Och frågan är väl då, ja, men vi offrar alltså miljön och naturen för klimatet. Ja. Det måste bli tydligt liksom, det handlar om optiken. Ja. Man måste få opinionen med sig alltså, då får man göra sådana här, ja... Det är som någon herr Engholm skriver här, så offrar man natur så lär det i sig vara emot klimatet och inte för klimatet och det, oavsett om det är mineraler eller inte alltså. Och det kan man väl hålla med om, det är väl liksom ett rimligt sätt att se på saken och frågan är väl liksom hur tydligt ska det behöva bli och det är väldigt tydligt tydligen alltså, det räckte inte med att göra Kryger här inte.
Och för att göra då hela värre då, eller om man säger som så, alltså att föra smärta till skada då, så verkar det som att det här med monarkin alltså. Där är ju konstigt det här med utrikesnämnden och utrikesutskott och de här grejerna. Det där är ju konstigt alltså. Det har vi pratat om många, många, många gånger också. Ja. Och kungens roll i det här och den här tystnadsplikten i det. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Och man har då, ja, från ett antal partier, eller jag vet inte om det till och med samtliga partier sida, kommer på en briljant idé här nu. Och det kan man väl säga så här, det finns på riksdagen.se och där man då, dags för ett modernt statsskick alltså. Motion 2022-23:33 av Nils Parensen med flera, alltså Centern, Socialdemokraterna, Liberalerna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet här alltså i riksdagen. Och det där är ju lite, ja, det får man säga är lite speciellt trots allt alltså. Det är inte bara så lite speciellt här alltså. Och tills dess att monarkin avskaffas bör därför följande principer förändras. Avskaffande av statschefens åtalsimmunitet alltså. Avskaffande av bekännelsetvången för statschefen. Avskaffande av successionsordningens krav på prinsar och prinsessor av det kungliga huset, svenska huset, inte får ingå äktenskap ifall regeringen, inte regeringen efter hemställan från konungen lämnat sitt samtycke därtill. Alltså, avskaffande av förbudet för tronföljare att lämna riket utan konungens vetskap och tycke. Offentlighetsprincipen ska gälla i kungliga hov- och slottsstatens ekonomi och verksamhet. Och regeringen ser över möjligheten att avskaffa monarkin alltså i det här. Och det här är klart att det är ju en sån här grej som har varit insmugen. Att det ändå sitter kvar fast ändå inte gör det då. 1809 där. Konstigt. Hur det kunde bli så där. Mycket, mycket märkligt. Ja, man får väl anta att det är lite bråttom också i de här sammanhangen. Det är inte oändligt med tid kvar till den 8 november. Nej. Ungefär en vecka kan man säga. Det blir jävla party där. Det blir jävla party alltså. Får man säga. Och då får man väl, återigen så kommer det ju såna här, ja, country heter det, men okej, det är Sweden Kingdom of, reggat på London Stock Exchange. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Den här historien, det har alltså att göra med att man har registrerat sig hos SEC. Det är för att kunna hålla på med valutahandel i andra valutor. I Riksbanken då, alltså, ska se trovärdig ut i den änden. Alltså, det här är teater i teatern alltså. Inte liksom något jävla aktiebolag eller ett enkelt bolag eller kommanditbolag eller så. Det här är ju helt otroligt konstigt alltså. Jag menar, om man har drivit några aktiebolag så där, och hur tänker man där? Alltså, landet måste ju vara en juridisk person alltså. Så kan man ju säga. Varför? Därför du måste ha rättskapacitet. Ja. För att till exempel man ska kunna förklara krig mot det här. Man ska kunna alltså ålägga påföljder alltså på den här parten i händelse av misshälligheter i internationella sammanhang. Det måste finnas en part med rättskapacitet. Det här är liksom inte, ja, det är inte så att det blir bolagsstämma på det viset. Och aktieutdelningar och så vidare. Det är ju helt otroligt alltså. Det får ju det här med Rothschild och frimurare att framstå som genialt alltså. Däremot kan man säga så här också, undra just var de äldsta aktiebolagen egentligen kommer ifrån. Ja, vad kan det vara? Ja, vad kan det vara?
Det är fortfarande samma intressen. Tänka sig alltså. Är det inte konstigt? Ja. Tänk vad märkligt alltså. Mm. Tänk vad märkligt. Ja. Jo, ja, jag vet inte. Det där är lite sådär eljest. Och ja, lite halvt om halvt. Vad ska jag säga egentligen? Man ja, när de fortsätter, de framhärdar alltså. Fast man förklarar liksom, det här är, så här är det. Så här ser det ut alltså. Och det är bara att titta, titta där liksom. Ja. Alltså hur kommer det sig att SEC får granskningsrätt på Ericsson? Därför Ericsson håller på med mutor med dollarvaluta, annars hade det inte funkat. Mm. Vi kan säga så här, det kommer centralbanker också, det har redan kommit centralbanker. Det finns centralbanker som reviderar, till exempel den i Libanon. Ja, oj. Mm. De har finansierat terrorism också. Mm. Det blir inte så bra, nej, det blir inte. Mm. Inte så bra för Hariri, nej. Känner hon kronprinsessan förresten på tal om kungligheter? Det gör hon, va? Ja. Ja, men då kan, jag vet inte. Men vi kanske inte behöver bry oss om det. Utan det är en bolagsgrej det här. Men om man tar de skarpaste hjärnen när det gäller bolagsfrågor och så här i landet. Och då kan man väl nästan säga, det har väl med aktiebolagslagen att göra kanske. Och, så där. Och då finns det ju människor, eller en i alla fall, så där, som är rätt insatt i den här frågan med aktiebolag och såna här grejer. Mm. Han är ju i ropet nu, alltså. Han är ju katolik. man kan nästan se det hånfulla flinet i mungipen, eller på så här, men det ska inte vara sån alltså, men ändå. Mm. ja, men det finns många hardrock i Indien såklart. Ja, men det, jag har som sagt det tidigare och jag säger igen, jag tycker det ska vara ett hardrockcafé i Sundsvall. Och där Cosmopol-casinot är så klippt och skuret. De har ju redan rätt ljussättning från början faktiskt. Men det var så nudd som man känner att det var ju konstigt. Men är det lite så kanske. Ja, Swedbank hotas av sanktioner. Och det här är ju konstigt alltså. Den där Swedbanken alltså. Och där var det ju lite konstigt där med Bill Browder. Det var ju han som gjorde den där anmälan. Hur var det med bonusen egentligen? Hur var det med bonusen egentligen? Hade hon kanske pratat med de här SEC-arna? För de här penningtvättshistorierna? Hur funkar det där egentligen då? Om vi då säger att det är Kingdom of... Sweden Kingdom of... Och liksom... Det är nog Kingdom of Sweden alltså egentligen. Så Andersson Nisse liksom, ja. Nisse Andersson alltså. Så, men, ja. Men det blir lite sådär tröttsamt i längden helt enkelt. Och, men när Swedbank har tvättat stålar, det tror det var uppenbart. Och det verkar vara, liksom alla var eniga om att så har gått till. Mm. Och vad är problemet då i det här? Varför är SEC så jävla intresserade då? Mm. Och varför har inte Finansinspektionen gjort någonting tidigare i det här? Thedéen alltså, han som ska bli riksbankschef. Det känns som att Riksbankens framtid, den är så att säga utstakad. Det kan man säga. Den är ganska lik den här vägen, eller i alla fall till målet sett då, som herr Rosenberg beskriver, va? Mm. Det heter väl förresten en av de här strategerna bakom nazismen också, va? Det är också Rosenberg, tror jag. Mm. Ja, för länge sedan alltså. Mm. Ja, men det vet jag inte, jag kanske är speciellt. Ja, men det här är i alla fall jättespeciellt när det gäller då att Finansinspektionen hade tagit någon, att de måste bli påtalade utifrån från andra länder då, att alltså, era banker tvättar stålar alltså. Lite grann bara. En smula. Mm. Och vad har ni gjort då? Ni har semester på jobbet, ja. Mm. Ni kanske ska börja göra någonting, nej. Men så alltså.
Men hur som helst, Finansinspektionen FI går nu alltså vidare med sin undersökning av Swedbanks kontohaveri som inträffade i april i år, skriver Swedbank i ett pressmeddelande. Och det verkar ju vara som att det här ena följer ju på det andra alltså. Och det är väl inte säkert att tillgångsmassan då som består av enskilt kontrollerade, det är Swedbanks kontroll, alltså det är de som har depositionsbevisen för de här skulderna de har skapat, alltså som betalningsmedel. Och om de här inte kan betalas därför, nu har räntekostnaden växt åt helvete, så det finns ingen möjlighet att tillväxten ska kunna möta. Det kommer bli ett, ja, tunnare och tunnare skal på den här ballongen, och det har det hållit på med rätt bra, så det är tunt så det räcker nu i och för sig. Så det, men händer någonting här? När inte den här bubblan håller längre. Då händer ju någonting, då kollapsar den. Mm. Och den här tillgångsmassan blir vad då för någonting? Och då kommer Sara och hennes syrra. G-Sara och N-Sara. Ja. Ja. Och då lagar sig alla tillgångarna i bankernas balansräkningar. Mm-hmm. Och, ja, men då liksom, ja, exakt, då vad då? Mm. Hur exakt går det där till rent bokföringstekniskt? Mm. Det är en fråga nu alltså. Det är en fråga. Mm. För någonstans måste ju så att säga förlusterna eller skulderna som är inte kommer inte att betalas. Alltså, antingen, där, någonstans måste ju det så att säga realvärdeanpassas. Någonstans i bokföringen. Annars kan man inte bara skita i bokföring. Mm. Och så kan Nisse och hans polare stå där bakom skynket fortfarande med spakarna till den här stora maskinen som börjar trollkarlen från oss och det här. Ja. Jag vet inte. Det här är jävligt märkligt alltså. Ja, FI ska nu ja, i alla fall pröva då om eventuella sanktioner mot Swedbank ska införas. När det här är slut så är det väl inte så mycket att hoppas på för varken den ena eller andra svenska banken i den. För så får man också tänka så här också. Hur fort kan man då införa en sån här grej? Ja, de som har ju betalat av sina skulder, de vill ju inte att det ska införas alls liksom. De vill ju ha sin relativa fördel mot omgivningen, alltså det är bara så. Mm. Som sagt, det är lättaste sättet att få en svensk att säga till eller säga nej till en miljon, det är ju trots allt att ge alla andra en miljon också. Mm. Ja, då är det en helt meningslös historia alltså. Ja, i juni bestämdes i alla fall Finansinspektionen för att granska om Swedbank följt lagar, regler och processer i samband med kontohaverit som inträffade den 28 och 29 april i år. Och då, vän av ordning undrar ju så här, men vänta här nu, jag vet inte vad då staten här och kontosystemen, alltså det har ju att göra med betalningsinfrastrukturen alltså. De här kontosystemen, har staten något eget sånt där betalningsinfrastrukturellt system? Eller också kanske de, då kanske de skulle ta och hålla käften om de inte har det istället. För till syvende och sist är det ju så här att är det enskilda intressen, de har ju liksom inget, det står ju liksom inte i något avtal med staten att ni är skyldiga, annars kan vi så att säga påföra er rättsliga påföljder. Det här är aktiebolag, så de kommer inte ett enda bolag kommer sitta i finkis. Nej, det kommer de inte göra. Nej, inte alls. Och då får man nästan tänka sig, men hur har de tänkt där egentligen? Och de här bolagsgrejerna i Sverige verkar vara gamla. Det är kanske de som i Sverige är som är äldst på planeten, eller? Jaha, ja. Men, ja, vad konstigt. Är det frimurarna? Eller vad är det för någonting? Ja. Sådär alltså. Ja, Gustav Vasa, han var ju lite sådär om så kring sig också. Ja, han började lite grann med stormaktsambitioner sådär, va? Gjorde han inte det? Lite som en elefant i porslinsbutiken nästan där. Ja. Ja, här har han en båt som heter elefanten förresten också. Just det, så var det. Mm. Men den gillar inte Kungsgåvor, tror jag, vet inte. Men jag har hört lite om det. I alla fall sådär.
Jaha, händelsen visades fel saldon på Swedbanks och kunders konton. Och det såg ut som pengarna hade försvunnit. Ja, om de digitala noteringarna inte fanns på kontot, ja då var de väl inte där. Men om de kom dit igen så, ja, hur menar de då försvunnit eller inte? Ja. Och det är liksom ett träd som faller i skogen och ingen hör det. Eller vad? Ja, det där är lite lacho. Swedbank har nu vidtagit kraftfulla åtgärder så att liknande incident inte ska kunna hända igen. Swedbank har löpande under och efter incidenten lämnat all information till Finansinspektionen enligt gällande rutiner, skriver banken i ett pressmeddelande ungefär. Men dra ni åt helvete! Ni har inget kontosystem, så det är bara stick. Ja, men vad... Så? Men det är ju Göran som är en av hövdingarna där, va? Det är ju lite speciellt det här. Eller var i alla fall. Ja, eller i alla fall ja, utåt sett. Och som sagt, det här är ju lite tjurigt nu. Det måste man ju. Och man har inte börjat det här på Finansinspektionen. Påbörjat det här. Och man har ju konstaterat då att den är rätt så korrumperad, givetvis. Alltså. Så. Men när man gör det då, åker man till Nohak då, sen tar man vederbörande och så åker man avrättaren på Gitmo. Liksom precis samma sak som annars. Eller som man inte gör alltså. Så inte det där med att skjuta Hillary på Gitmo. Man gör inte så. Alltså. Det är helt värdelöst. Dålig verkningsgrad på insatsen helt enkelt. Hur gör man då? Ja, när man gör som Ramzan Kadyrov. När de första två IS-gubbarna hade ett mystiskt hemligt möte i de konstiga djunglerna någonstans, eller whatsoever liksom. Ja, då säger han, hur ska jag göra sådär? Då dyker upp en gubbe som en sprattelgubba bakom en sten. Bara, jag vill vara med och göra det liksom. Det var en tjechen från den tjechenska underrättelsetjänsten. När de första två sa första ordet, då kom infiltrationen direkt. Ja, annars har underrättelsetjänsterna sovit på jobbet alltså. Det är bara så. Och märkligt nog, kära vänner, det är exakt samma sak här. När de fick nys på det här. Man skulle nästan kunna säga, jag tror inte det ens anställdes så där in i helvete med folk på Finansinspektionen. Som inte var vidtalade vad det här gick ut på nu. Nu skulle rötan rökas ur helt enkelt. Det ruttna köttet skulle brännas bort. Lite så va. Och det är klart att härskaren och söndring funkar åt båda hållen. Va? Precis som FISA. Grejerna. Amerikanska avlyssning. Så är det ju. Och det är klart att det smakar väl... Så där alltså, när den djupa staten upptäcker att man har infiltrerats långt mer och utöver vad man har kunnat föreställa sig. Och det är ju det som är själva poängen i det här hela tiden. Att ha den längre planeringshorisonten. Att hela tiden äga narrativet, att äga problemformuleringen. Se till att motståndet befinner sig i en handlingssituation som går ut på att reagera. Så. Det här är inte så svårt alltså. Det handlar om mönster hela tiden. Ja, sådär. Och det kommer att bli mycket bättre och... Det visar sig också när den kära Red B-styrda BBC-organisationen nu börjar ta upp då att Liz Truss, då den här stackars avgångna premiärministern, då, fick ju telefonen hackad på något märkligt konstigt vis där. Och när det gäller engelska underrättelsetjänster så är det precis som för alla andra då i de här
sammanhangen. De är beroende av ett utrikesdepartement, alltså, och där utrikesdepartementet beror av en underrättelsetjänst som i sin tur är beroende av en telekominfrastruktur. Och när det gäller då engelsk telekominfrastruktur så är det till exempel Vodafone som har varit väldigt, och kärnteknologin i Vodafone och transmissionen styrs och kontrolleras av, ja, de gamla vanliga helt enkelt, som samma visa i Turkiet en gång här. Men det tog ju slut med det lite grann där, ja. Lite grann, ja, men inte helt. Men som sagt, det var ju det där med locket också. Man måste ju, som sagt, annars hoppar det bara upp nya. Sådär. Man måste hålla det där nere, så man har ju kvar då högst upp. Och så ser man till att styra och kontrollera det. Ja. Och så anställer man neråt nytt, så äter man sönder det här helt enkelt. Man mal sönder det inifrån helt enkelt. Ja. Och när den här processen fortgår så blir det en exponering. Och den där exponeringen då, den skapar opinion. Och när man har den opinionen med sig i förhållande till det syfte man vill uppnå, jaha, då är det som det är för motståndet. Då låter motståndet som Göran Rosenberg. Även om det så att säga, kan man, mycket väl kan vara tesagt så att säga. Och ja, en del saker är ju faktiskt så överhövan imbecilla i den textmassan, så man får ju faktiskt fundera lite på om det inte har varit både hängslen och livrem i det avseendet alltså. Faktiskt. Liz Truss då, i alla fall, hon hade ju då en liten kommunikation då med den amerikanska utrikesministern Blinken där. Och det gällde Nord Stream. Och det måste man ju säga då, hon tidigt bollen. Ja, faktiskt så tidigt och så klumpigt och så dumt och så vidare, så man får nästan svårt att värja sig för intrycket att det här var nog riggat det också för att skapa just de här opinionsbildningsmässiga effekterna. Och man får väl säga så här, att eftersom det verkar vara en oerhörd mängd med sådana här skådisar alltså inblandade, så får man nog säga att de måste ha gjort något påfallande dumt för att försätta sig själva i den situation som de har hamnat i. Så måste det vara. Det verkar väldigt tråkigt för många alltså. Som tur är så har vi inga sådana människor i Sverige. Överhuvudtaget. Inte en enda. Ja. Det bor någon i på Västgötaslätten. Något sånt kanske. Ja, ett par indier också. Men annars är det tunt alltså. Och att hon känner till de här sprängningarna då långt innan vad som kan ens kan anses vara möjligt alltså, det tycker inte då Red Bee som kontrollerar BBC är särskilt viktigt alltså. Man tar det här i steg och delar alltså. Ja, det verkar lite så alltså. Ja, det är så helt enkelt. Ja, fantastiskt är det i alla fall. Det får man ju säga. Det är bara små saker som händer nu. Vad ska vi säga? Västvärlden har ju sakta men säkert eroderat sönder moraliskt i det här avseendet. Det handlar ju till stora delar om att banalisera eller förenkla, kanske vi ska säga snarare, det här med tankesättet. Skrivkart. Kort, rakt och enkelt alltså, riktig svenska. Sen det förutsätter ju på något vis då att det finns inga ohederliga människor. Gud förbjuder då att så att säga, den styrande makten är en styrande makt och inte ett ledarskap alltså. Makt är motsatsen, makt alltså kraft att bryta motstånd. Det är det funktionsmässiga dipol eller motsatsen alltså, till ledarskap. Det är ju så. Det här verkar vara en bättre väg. Den väljer jag. Ja, det är ett tecken på gott ledarskap när individer resonerar så. Någon har... Men när det här då
som man säger så här, det förespeglar i alla fall att det här är ledarskap, säger man. Och så. Mm. Men när de som tycker att det här verkar en bra väg och följer den här har bara kommit 38 meter på den här vägen och så konstaterar man, helvete, det här syftar inte alls till allas bästa, som man idioten står och säger. Idioten vill ju ha högre gage liksom. Vad är det för jävla kommunalpolitiker som sådana, den här stålar alltså? Ingen nämnd och ingen glömd i Norrtälje alltså. Med 16 sekunders konstpaus eller vad fan det var liksom. Ja, han var så dum i huvudet så han förstod inte att det skulle bli en opinionsbildningsmässig effekt. Mm. Ja, men som sagt, alltså, det måste vara rätt många som är med på att det här ska göras tydligt. Och för att de ska vara med på det och framställa sig själva i en sån briljant dag så måste man rimligtvis ha gjort någonting som man tycker är värre att det kommer upp i ljuset av verkligheten än att just då framstå som århundradets jävla idiot liksom bara. Mm. Ja, man säger så här, därför man kan vara rätt säker på att det finns faktiskt en och annan svensk som inte är fullt klanderfri i alla avseenden. Så är det nog faktiskt. Ja. Och nu visar det sig då fasansfullt nog då i dagens juridik alltså att spoofing till miljonbelopp var grov marknadsmanipulation. Alltså man kunde lägga köp och sälj på slutet och innan och såna här grejer, så behövde man inte fullfölja det där då. Just det, sånt där. Liksom man tidsförskjuter där på något vis och så kan man utöva en viss kurspåverkan då. Men inte så liten heller kanske i små aktier och så, eller mindre aktier då. Det kan man ju säga så här. Men det där är väl den lilla delen i sammanhanget skulle jag vilja påstå. Och det här, vad kan egentligen den som kontrollerar den här marknadsplatsen då liksom, med, i förhållande till alltså, med de här kursmanipulationerna, Vad har de för möjligheter att manipulera? Det är ju inte jävligt konstigt det där med att det är så bestämt på något vis vilka som blir tech-miljardärer. Alltså, det är lite sådär en slags lite dold pump and dump inblandad i det där på något vis. Mm. Det kan ju vara så. Man skulle kunna säga så här. Hur är det egentligen med den här Tesla-vässlan liksom? Ständigt denna vässla eller ständigt denna Tesla? Men gamle Muskis liksom. Mm. Men han får väl säga som en tech-miljardär tror jag. Ja. Men det, och sen är det där konstiga bolaget på Balkan där va? Såvitt jag känner till så har det inte varit några i materialrättsliga kontroverser i det sammanhanget. Det här med immaterialrätten verkar konstigt. Mm. Det verkar urtida. Eller? Det känns lite så faktiskt. Lite grann åt det hållet. Det känns som att en ja, patent på tankar. Jaha. 1984 eller? Ja. Och som sagt, det fanns uppsåt till att påverka jämviktspriset och skicka falska signaler till marknaden om tillgång och efterfrågan. Och det här är ju lite konstigt alltså. Och det här med marknadskrafterna är ju mycket speciell ekonomisk historia, måste jag säga. Faktiskt. Mm, konstigt. Ligger inte det liksom i själva incitamentet till det här att ja, men kan man om man vet att ekonomin går dit efterfrågan går då, för det säger man ju då in teoribildningarna då. Mm. Och då kan man väl nästan dra slutsatsen där. Då måste det ju den som kan så att säga skapa antingen en överefterfråga då eller ett underutbud då har ju naturligtvis incitament till att hålla på med den typen av verksamhet utan att tala om det. Det är ju helt självklart att det är så. Det är, liksom, det är ju den primära grejen. Om ekonomin går dit efterfrågan går. Det här borde ju liksom precis alla ha klart för sig vid det här laget. Och jag vet att det inte är så. Jag vet att det inte är så. Men människor tänker inte riktigt så av någon anledning. Och ja, vi får väl se om det blir
bättre med den saken här närmsta tiden, och det kan jag tala om att det kommer att bli. Och en del kommer gnissla rätt mycket tänder också i det sammanhanget. Och Bitcoin kommer kollapsa efter Fed-möte. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Bitcoin har ju i alla fall den fördelen att den kan existera utan, men då kan den ju inte användas sådär särskilt mycket utan telekommunikation, det kan man ju säga också sådär. Så det är ju lite som det är alltså. Men de här plånböckerna kan ju stå i någon stuga med ett batteri liksom sådär, och så kan man ju ha dem där i alla fall. Men det, ja, men det är liksom som vilken jävla tulipanaros som helst liksom. Det är ju så. För man kan ju säga så här att pengars värde utan människor, det blir vad det blir då. Det är det helt säkert alltså. Och guldets värde utan människor, det blir också vad det blir. Va? Det är rätt mycket saker som faktiskt bara blir vad det blir utan människor. Och då borde man kunna räkna ut någonting i samband med det där då. Vad målsättningen borde ligga i för riktning då. Och det i sin tur leder väl till att man tänker kanske på så här, finns det möjligt några intressen som kanske skulle vara lite intresserade av lite bildförvrängning i det sammanhanget, alltså en lite förvrängd optik alltså. Som kanske av någon anledning alltså, naturligtvis en altruistisk anledning, skulle vilja ha liksom på lite annat sätt bara sådär. Eller hur? Ja, som sagt, vi får väl se. I grund och botten är det ändå det här problemet med överskuldsättningen i det. Och där är det ju kollapsen av valutorna som står. Det, någonstans måste värdet realiseras. Det kommer inte gå att komma undan det alltså. Det finns ingen rosa skimrande variant där som löser det här. Det går inte alls alltså. Nej, det gör inte det. Och lika förbannat har vi inget val. Vi måste gå vår utveckling till mötes framför att vi går vår undergång till mötes. Vi måste liksom satsa på överlevnaden så som människor. Och då är inte att slå ihjäl varandra det bästa sättet. Det, även om en del tror jag faktiskt. Ja, och jag ska väl säga, det är dags för SpaceX, Starlinks att expandera ut över Ryssland. Men det finns väl ett dilemma i det här när Elon Musk säger såna här saker som att det här med fred i Ukraina och sådär, det verkar inte intressera Zelensky och Joe Biden och de här, för de har ju lite ihop då i den meningen alltså. Men frågan är ju alltså om det är någon, jag tror inte, man kan väl säga så här, jag tror varken Joe Biden eller Zelensky är helt omedvetna om större delar av vad de ger sken om. Nej, tror jag inte. De vet nog en hel del till alltså, och som sagt, det är väldigt precis spelat alltså. Det får man nog fan säga nu. Och det kom ju i tiden rätt speciellt här nu. Och, ja, många undrar då liksom. Ja, hur är det med honom då? Liksom och så vidare. Ja, hur är det med honom? Ja. Faktiskt, ja. Det ja, som sagt. Vi får väl se. Men det handlar ju mycket också om att man ska opinionsbildningsmässigt göra klart att det spelar ingen roll om man försöker stänga ner det här från djupa statens sida genom kaos, helvete, eller ja, pandemier, krig eller inflation eller vad man nu väljer att kalla det för. Det spelar egentligen ingen roll alltså. De här skulderna i bakändan på de här pengarna, de är vad de är. Det går inte att fly från dem på det viset. Nej. Och sen ska man då, säger man då istället att man ska införa New World Order. Den infördes 46 redan, så den kan vi glömma redan där. Men vi fortsätter med din lek, ta till oss sen då. Ja. Ja, men då kommer de införa det, vad det nu är för någonting. Men det är ingenting som, alltså, okej, de ska införa det, men hur ska de göra med skulderna då? Någon av skulderna, ja men...
alla skulder. Det är det som är problemet här nu. Vi befinner oss i den här situationen här och nu på grund av att räntekostnadsförsörjningsförmågan brister. Det går inte. Det går inte att skapa tillväxt, realekonomisk tillväxt, realvärdeförädlande tillväxt i en tillräcklig omfattning för att möta kravet från den ackumulerade räntekostnaden. Tillväxtkravet alltså. Men det förstår inte jag. Nej, men om du funderar på det en stund istället så behöver vi inte hålla på med de här diskussionerna. För det är helt säkert att när systemet är skuldmättat, då går en allt större del snabbare i tillväxten. Mm. Så är det. För räntekostnaderna alltså. Mm. Det här är inte där sådär jättesvårt, men det, jag vet inte, det är lättare att säga att det är frimurarnas fel alltså. Ja, faktiskt, helt säkert. Ja, och Elon Musk kan twittra nu efter att ha sparkat styrelsen då att advokatbyrån och Twitterstyrelsen medvetet gömt bevis från domstolen i ett e-postmeddelande med Joel Roth alltså. Och ja... De kan sitta i stora problem alltså, faktiskt. Ja, och då innebär ju det liksom att jag vet inte om han försöker då hitta någon form av rättslig lösning på det här kanske. Och då verkar de ha ljugit för domstolen då, och då blir det också det här problemet med SEC alltså. Mm. För det är dollarvaluta det hålls på med alltså. Mm. Security Exchange Committee. Det, ja. Tänk vad konstigt. Inte Freemason Register eller ja, Blood Drinking eller nej, Lizards eller Shapeshifting Religion eller whatever liksom. Nej, det är ju konstigt alltså. Och jag vet inte. Jo, det gör jag väl. Eftersom många är som Rosenberg alltså. De har ju levt sina liv där. Vad är ens utsikterna för att han ska resa sig i sig själv alltså? Och konstatera att allt han har gjort under hela livet kanske inte är så där jävla lyckat alltså. Och noga räknat verkar det vara en hel del som inte alls lyckat. Och, eller skulle man kunna säga att det var en jävla massa misslyckanden ur det perspektivet. Mm. Hela livsgärningen ser ju för fan ut som den var uppsåtligt skapad för att framstå som en idiot på slutet i ljuset av verkligheten idag. Ja, jag vet inte. Så det är klart att i det läget så är det lättare att förstå att man kanske inte är så entusiastisk för att, så att säga, börja ägna sig åt självbetraktelse och ifrågasätta känslogrunderna, värderingar och sådär. Det verkar inte riktigt så. Det är kanske lite grinigt att hålla på och säga så, men det är i alla fall som det är. Och desinformation har blivit en cybersäkerhetsfråga, säger man i Computer Sweden idag. Ja, desinformation har blivit en cybersäkerhet. Vi har alltid ljugit, säger någon expert där då. Mm. Det där är ju lite udda, får man fan tycka alltså. Det får man fan tycka. Ja, jag säger då det alltså. Och som sagt, det är lite grann som Rosenberg. Han får ihop det jävligt bra nu på det viset. Systemet fanns ju innan Donald Trump. Och nu är det så oerhörda risker när han kommer in i bilden. Om vi ska ge problemställningen ett ansikte eller en figur att titta på. Helt plötsligt så är det det. Ja, det är konstigt. Den västerländska demokratin och allting. Fantastiskt måste man ju säga. Man får vara tacksam att det tog så lång tid när det kom en så dålig människa som visade att det här systemet verkar ju vara hur lätt korrumperat som helst alltså.
Ja, men annars skulle det inte vara sån risk för att det blev, skulle bli som Rosenberg beskriver. Då vore det ju ett tätt och bra system som hade ett givet definierat syfte och målsättning alltså. Mm. Funktionsmässigt. Men tydligen inte ändå då. Tydligen inte. Och nu kommer det fantastiska här alltså. Alexander Norén höll jag på att säga med hattnummer över 100. Han ja, skriver så här alltså. Eller säger så här nu som expert, alltså liksom ekonomikommentator i vårt fall på SVT. Han säger så här: äger du ett boende sedan en lång tid tillbaka är du troligtvis en vinnare på bostadsmarknaden. Det är nämligen möjligheten att göra möjligheten att göra bostadskarriär små och tuffare tider på marknaden väntar. Ja, det här är ju lite udda får man nog säga. Och nu utvecklar man ju inte det här, men ett hus som kostade i sig så mycket pengar på 1969 till exempel, ett radhus kostade 135 000 kronor säger så. Och kostade samma radhus idag liksom, med samma allting alltså så. Då, bara, då håller man skicken på det bara. Det kostar 3-4 miljoner. Mm. Då gick det åt si och så många månadslöner för en arbetande människa att köpa ett sånt där radhus. Och idag går det åt påtagligt många fler. Mm. Det har blivit någon slags det har liksom gått isär. Det har inte konvergerat. Nej, det har inte det. Mm. Det är ju någonting som är konstigt här. Alltså. Ja. Och vad beror det på? Det verkar som att det kan man nästan säga så här, det är finansiell tillgångsprisinflation. Det kan man säga. Mm. Det går åt fler pengar för att beskriva samma. Och skulle det kunna i sin tur ha att göra med att det behövs för att försörja den här ackumulerade räntekostnadstillväxten? Kanske. Hur många andra anledningar då? Mm. Alltså, har ni mina fackförhandlingar och lönehöjningarna? Inte då. Vi kommer tillbaka till det. Efter år av prisboom dalar bostadspriserna ändå och fortsätter vi att Hemnet knarka. I klippet hör du SVTs ekonomikommentator Alexander Norén förklarar hur vi hamnat här. Det har varit som självklarhet att låna pengar för att köpa en lägenhet, hus och inredning. Men i konjunkturnedgången och stigande räntor, det förändrar den här saken. Alltså, bolånefesten är definitivt slut. Ja, man kan väl säga så här att förr eller senare kommer en realvärdeanpassning alltså. Mm. Det är ju så. Och då kan man säga så här, vad är ett realvärde? Ja, det enda, så att säga, det mest fundamentala realvärdet som finns, det är helt givet, har vi redan sagt idag alltså. Mm. Det är liv. Mänskligt liv. Mm. Pengar är komplett värdelösa utan mänskligt liv. Det här måste man klara av att förstå. Alltså det här är ju inte jättesvårt, tycker jag faktiskt inte. Så. Så. Om det är det mest fundamentala i det här. Det mest grundläggande. Då så. Mm. Då vet vi ju det. Och ju längre är vi ifrån, vi håller oss då värderingsmässigt i det här. Ja. Det här är inte där som man tycker att det borde. Det borde ju vara liksom färdigfunderat i ett utvecklat land som Sverige. Men det är ju inte riktigt det av någon anledning. Och den anledningen är i och för sig ganska klar. Sådär. Och det handlar om att man har opinionen med sig och så vidare. Ja, och det här. Ja, den som är satt i skuld är icke fri. Mm, kan man ju säga. Frihet är väl bara ett annat namn för inget kvar att förlora. Och det sista man har att förlora. Ja, det är livet. Ja, det går ihop där också. Ja, just det. Mm. Ja. Mm. Om man garanterat sitt liv då, så att säga, i den ändan istället.
Det är kanske en mänsklig rättighet att ha liv. Så de livsnödvändiga förutsättningarna kanske är en mänsklig rättighet. Eller kanske är mänskliga rättigheter. Men så börjar det fifflas där på vägen. De här resonemangen är för komplexa, för svåra, för djupa. Måste du vara så djup? Djup? Måste du vara så där liksom? Ja, men ni hajar ju själva alltså. Jag har ingen skuld på det här. Ja, och vi har inga lån. Nej. Okej. Men när det valutafinansiella systemet nyper ihop, eller det räcker ju med att Swedbank slafsar till det lite så här. Så kontosystemen, då har ni ju inga pengar och kan inte betala något heller. Vad tror du? Man ska inte ha några skulder. Ja, finns det inga skulder finns det inga betalningsmedel. Så det kan du ju sitta där med, ja, vad du tror du sitter med. Mm. Eller pröva att ta bort alla andra människor. Får vi se vad det är roligt du tycker det är. Ja. Men man får ju säga som att Adam Armfelt. Jag älskar människor. Man skulle kunna ha dem uppstoppade i långa rader. Sa man att det slenade. Mm. Just det. Jag lyckas särskilt bra med de stora bokstäverna. Eller säger de versalerna? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Och jag har ju bara sett den 100 gånger tror jag. Ja, ja. Jaha, Australien är ju ett Five Eyes-land och en gammal kronkoloni. Och ja, de är då en cyberattack hotbed med sitt försvarsdepartement som senaste målet alltså. Jaha, och det är väl konstigt. Kan det vara så att det här underrättelsetjänstkollektivet och Five Eyes är någonting som spelar roll i de här sammanhangen? Mm. Det kan vara så. Mm. Jag vet inte, pekar inte... Jo, vi kommer tillbaka till den. Pekar inte Ryssland ut i England på något vis? Ja, det var väl det med Nord Stream. Och sen visade det sig att Liz Truss hade då skickat meddelandet till Lloyd Austin lite för tidigt. Och det verkar som att det kände ryssarna till då. För då är det de anförde på något vis. Alltså att det var engelsmän som låg bakom den där lilla operationen. Mm. Ja, ja, vi förlåter er aldrig, sa Margot till engelsmännen en gång efter Brexit. Va? Och man får inte alls hålla på med folkomröstningar om man inte är ordentligt förberedd, sa hon också. Mm. Det var den olyckligaste dagen i Jacob Wallenbergs yrkesliv. Mm. Titels alltså. Mm. Ja. Jaha, och... som sagt, Lula da Silva seger i brasilianska valet och det finns ju alltså flott besök där nere nu samtidigt och det svenska kungaparet är ju där då. Och det var väl ändå så med Silvia va? Mm. Hade inte hon några kopplingar till en gubbe som heter Walter tror jag, Sommerlath? Mm. Var inte han inblandad i det där med ariseringsprocessen by the way liksom? Jaha, jaha. Man skulle ju kunna vända på det och säga så här, för att inte kungen ska drabbas av några uppkäftighetsidéer så där så kunde man nästan tänka sig att den blev försedd med Silvia. Ja, och han kunde aldrig räkna ut och han såg det aldrig komma eller? Ja. Ja, ja, det är ju som det är med den saken och då kan vi lämna det hem. Vladimir Putin och Zelensky gratulerar i alla fall Lula till den här valsegen och vi får väl se egentligen, för det här handlar ju någonstans om folkbildning. Det här handlar ju om att exponera den djupa staten och djupa statens verksamhet. Och som sagt, Brasilien är inget land som saknar inslag av Stockholms byråkrati och de företagsintressen. De globalistiska företagsintressen som kommer från Sverige, det kan man... Det är väl nästan det värsta landet faktiskt. På den lilla ön helt enkelt. Ja, och som sagt. Det här med Washington. Svenska staten säljer ambassadörsvillan i Washington gör de nu alltså. Aha. Det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Det där är lite speciellt.
En annan sak som är speciell, det är ju faktiskt att internationellt har man uppmärksammat så här att Sverige består ungefär av två läger då. De som förstår och vill och så alla andra. Mm. Det är så ungefär kan man säga. Och det verkar som att man ur någon form av ledarskapsperspektiv ändå tycker att vi gör en rätt så gedigen insats i de här sammanhangen. Alltså, vi tillsammans. Alltså, så. Mm. Och det kan man faktiskt ta med sig nu. Och ja, det är ju liksom rätt så rejäla intressen som visar, ja, vad man skulle kunna säga ett obestridligt intresse. Ja, helt enkelt. Som sagt, och det här med slutdestinationen Gitmo, att det blir militärtribunaler, det tog det vara så, ja. Absolut. Mm. Men för att det ska kunna bli militärtribunaler så krävs det ju ändå att då måste ju militära lagar kunna tillämpas. Ja. Och då kan man inte ha krig mot kärleken till exempel, det kommer inte funka. Och sen tar man alla som har varit kära och så låser man in dem. Och vad är att vara kär då för någonting? Jag har inte varit kär tror jag. Eller ja, kåt kanske, men inte kär. Ja, sådär. Jaha. Men det här är ju någonting som, nej men det bara kom, de bara glider dit eller haffar hem dem där och sen så åker de bara. Eller är det inte så alls? Jag vet inte. Mm. Det blir tribunaler, men man måste tänka på alltså förutsättningarna till det. Det måste finnas en part med rättskapacitet för att överhuvudtaget kunna göra någonting. Det går ju inte annars. Det går inte. Det här är inte så där jättesvårt egentligen. Men det är väldigt ovilligt, det kan man säga i alla fall. Och ja, kriminella i Finland får vapen från Ukraina, häpnadsväckande nog. Och nu ska inte jag vara sån alltså, men en viss ledarskapsutbildning har, eller utveckling har det ju pysslats med i den svenska tullvärlden då, eller tullverket i alla fall. Mm. Det har det ju gjorts så. Mm. Och den här verksamheten måste ju som sagt, när första två ISIS-gubbarna hade möte, då kom den tjechen också ville ha med. Ja, visst, då har de ju 30% tillökning, eller 50% ökning, rättare sagt, förlåt. Ja. Och det här har nog varit säkert innan de kommit på sig rätt så länge. Alltså. Ja. Sen har man naturligtvis, det har varit på need no basis alltså. Mm, man har inte fått med någonting. Ja. Och det har varit viktigt alltså. Ja, och de stackars kriminella får vapen som omvärlden har skänkt. Alltså, trist historia. Carl Bildt är en frisk figur i de här sammanhangen, sportig typ alltså. Och en riktig frisk sportare helt enkelt. Och han är i kamp nu, alltså på liv och död. För Putin, säger Carl Bildt. Och frågan är väl då, så att säga, vem det är en kamp. Mm, kamp på liv och död. För vem egentligen? Mm. Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Det är ju lite sådär i dagens läge. Och löneökningarna kan inte motsvara inflationen. Och för länge sedan, då påstod man ju då att om lönerna varit, ja, så att säga, lönehöjningar varit för höga då, så skulle det skapa enorma prishöjningar. När alla sprang runt med pengar på marknaden där och konsumerade. Idag tror ju inte ens hunden på det längre. Alltså, nej, sluta tjafsa liksom. Mm. Det där är ju lite sådär, det har ju hänt någonting i alla fall under många år så. Och ja, fokus på löneförhandlingarna ska ligga på de som har det sämst då tycker man då. Så det kan man ju, ja, vad ska man säga. Men hela semantiken kring det här arbetsgivare. Det är arbete, man säljer arbete och man köper arbete. Varför håller man på det där viset för? Hur kommer det sig?
Inflation är inte prishöjning. Prishöjning är kanske i bästa, ja, möjligt, kanske, möjligt, ja, en konsekvens av inflation alltså. Men det är oklart hur det skulle gå till, men ändå alltså. Så det är inte ens det egentligen alltså. Mm. Sådär. Ja, i alla fall. Och det är 20 miljoner som har röstat i det amerikanska mellanårsvalet nu. Och ja, det kanske säger någonting, man vet ju inte. Och ja, nu går det ju undan verkligen här. Och vi kommer väl få se enorma grejer helt enkelt. Det kommer bli något alldeles för jävla dramatiskt. Och som sagt, det tog inte så många minuter för Musk att doja ut det där gänget alltså. Men som sagt, att inte någon har, man har inte varit någon sån här materialrättsliga grej med det där med Ericsson Tesla-bolaget där på Balkan. Annars är det ju känsligt alltså. Sådär alltså. Ikea är i farten också, där med spelet där. Och världens största börsförlust är också ett faktum just nu. Alltså långt värre än Ericsson. Alltså det är Meta där. Ja, verkar precis som att det där är dåligt. Men om man tänker så här då, hur kommer det sig? Jag menar, de flesta som använder Facebook skiter väl i de där sakerna. Det är ju en kommunikationsplattform. Och helst skulle man väl slippa en massa prylar i det här då, som i reklamen och sånt. Alltså, det skulle ju vara rätt så trevligt. Ja, det verkar som aktiepriser i ropet alltså. Ja, här har det enorma förluster, alltså den största någonsin. Mm. Det är mycket billigare att köpa Facebook idag än för ett par år sedan bara. Det största raset någonsin på ett bolag. Mm. Sådär. Mm. Är det stor risk att 40-talisterna som finns på Facebook tar sig an TikTok? Jaha, ni känner gänget där alltså. Jaha. Gamla Investor-anställda, det är stor risk där. Men kanske inte så stor risk där. Det är lagom level på det där alltså. Och sen är det där också, det här med bildningsnivån. Det är inte jätteseriöst eller jättebra att vara helt historielös i de här sammanhangen just nu. Man måste helst minnas lite grann av vad som har varit för att kunna, så att säga, dra en linje från en punkt till vårt nu och sen extrapolera framåt i framtiden. Det är en bra grej alltså. Så här, möjligheterna till framsynthet alltså, de minskar med historielösheten helt enkelt. Så är det också. Det får man nog också tänka på i det här läget alltså. Och världens största börsförlust, alltså ett faktum, långt värre än Ericsson. Och det kan man ju säga är lite sådär speciellt kanske. Och Ericsson, ja. Ericsson var ju värt då 2000 till 1800 miljarder och två år senare hade börsvärdet byggt upp till 65 miljarder alltså. Och ja, det var ju jättemycket pengar alltså sådär. Och Cisco, ja, har ju haft ett större då. Cisco fanns ju inblandat i det här med, just det var han, ja, katoliken där, ja. Ja, det var ju en vändning senare va, om jag inte missminner mig helt. Ja, men i alla fall då. Och Cisco tappade i början av 20-talet då, 2000-talet då, 4250 miljarder kronor i börsvärde. Det var ett rekord som stod sig i 20 år och överlevde exempelvis konkurserna från Enron, WorldCom och Lehman. Och nu är Ciscos föga smickrande rekord borta helt enkelt, med vinden och besked. Internetjätten Meta Platforms moderbolag till Facebook har på ett år tappat 75% av värdet. Det innebär att 7100 miljarder kronor gått förlorade från toppnoteringen 2021 alltså. Ja, det där är ju liksom lite speciellt alltså. Nu blir det lite billigare alltså. Mm. Förvärvsbolag anyone?
Nej, det var, hade ingenting med det att göra. Nej, men då vet ju vi det alltså sådär. Och det är lite trevligt att kunna konstatera. Ja. Sabina har skrivit en lång drapa om pedofiler och det här med sexuella revolutionen och hur man har försökt få ner folk på mer primitiv nivå genom social ingenjörskonst alltså. Alltså andra hållet i förhållande till att gå från att vara en given nivå på filosofisk materialism till att bli mer intellektuellt emotionellt alltså, förståelsemässigt i förhållande till känslorna alltså. Ja, att mer inriktat åt det hållet, alltså bättre självförståelse kan man säga också då, förenklat då, för att göra det mer tydligt kanske. Ja, det är ju ett håll där, men här försöker man då istället genom den här sociala ingenjörskonsten som Sabina beskriver här i den här långa välfylld artikel alltså så. Ja, där försöker man alltså dra det här åt andra hållet, där ska vi ner på apstadiet lite mer istället. På så sätt. Och det kan man ju tycka, vad är det för jävla svinerier och sånt där med sexualundervisning och så vidare. Vad har det här gått ut på egentligen? Naturligtvis allas bästa och det här gamla vanliga, men det verkar ju hart när omöjligt att hitta någonting som inte är uttryckt som att ska verka för allas bästa, men som ändå inte lätt, men alltså man hittar ingenting som faktiskt är så, utan allting är hela tiden tvärtom emot vad det har anförts alltså, på något konstigt sätt alltså. Det är liksom satt i system på något vis. Och det där kan man ju uppleva lite frustrerande kan jag tycka emellan varmen faktiskt. Sådär. Och när Israels försvarsminister, Israel är det där landet alltså som, ja, vad ska vi säga, kommer att vidkännas vissa förändringar helt enkelt. Men samtidigt en viss medvetenhet på viss nivå i alla fall. Där har aldrig varit någon demokrati. Inte ens i närheten. Nej. Konstigt. Det säger Benjamin Netanyahu. Det här har alltid den djupa staten bestämt. Men det var väl en konstig sak att säga. Han menar att den finns. Jaha. Jag vet inte. Men det kanske är så då om han säger det faktiskt. Och det skulle man kunna säga. Det är, ja, som sagt, det finns alltid folk som tycker en massa saker i de här. Och man måste försöka förstå att härska genom söndringar alltid existerat. Och det är ju liksom ett modus operandi som är, ja, ditt standardförfarande alltså. Så. Och hålla på och tjattra om Hamas som fortfarande knappt har kommit på att det här med indirekt eld, det kanske man inte ska göra på det sättet vi har gjort. Alltså. Ingen har tidningar, de kan inte titta på vad som händer i omvärlden. Nej, det hade varit jättebra att ha sådana här kalibermissiler och sånt system till exempel. Då kommer man stå 150 mil bort och skjuta prick på en meter. Tänk att ingen, att de har aldrig kommit på något sånt där här massor de här. De har inte ens kommit på det med granatkastare. De har hemmagjorda fyrverkerigranat eller raketer som de skjuter istället. Ja, det där är ju lite udda. Det får jag faktiskt säga att jag tycker att det är. Och det här med Nancy Pelosi liksom. Och hennes snubbe Paul Pelosi där. Och det verkar ju som att han har haft liksom amorösa böjelser som inte alltid inkluderade Nancy Pelosi liksom. Nej. Det verkar ju vara lite udda, men de hade ju bra business ihop alltså. Ja. Men det verkar vara lite mycket filosofisk materialism alltså, så det var själva den känslomässiga långsiktigheten verkar inte ha satts i förarsätet alltså. Nej, det verkar vara lite grann den Rosenbergska ordningen på det där, så att säga. Det går åt helvete alltså. Och ja, jag vet inte. Paul Pelosi där, han, ja,
Han verkar ha lite speciellt alltså förhållanden till sin fru och sanningen kanske och till en hel del annat också då. Som det verkar. Han verkar ju inte buskablyg när det gäller aktieaffärerna som han har insyn i, om jag säger det så, genom frun. Alltså. Men det är ju, så är det ju inte, för det har ju Nancy sagt att det är inte så. Ja, då så. Det är aktierna som säger att det är så, men det är, och köpen och förvärven säger att det är så. Men det är inte så ändå. Alltså. Ja, det är ju lite som det kanske, ibland. Jaha, och dyrare mat kan vänta efter att Ryssland lämnar spannmålsavtalet, och då blir det liksom automatiskt på något vis så att svaret på hur marknaden reagerar på att Ryssland drar sig ur avtalet som ska säkra spannmålsexporten från Ukraina kommer att synas på måndagen idag alltså. Och matprishöjningarna blir alltså Vladimir Putins fel då, enligt gängse praxis. Mm. Ja, kära ni, det är ju fantastiskt det här alltså. I Svenska Dagbladet är det jättefantastiskt, för då säger man så här då, riksrättsåtal kan vänta för Biden efter valet. Ja, i Svenska Dagbladet, och det är klart att man måste ju börja flagga för vad det här ska bli för någonting, och det är frågan om hur långt det där går alltså. Och ett riksrättsåtal mot Joe Biden är alltså en trolig konsekvens av mellanårsvalet i USA går som väntat alltså. Och det kommer sannolikt att väckas riksrättsåtal mot både Biden och andra, säger en professor som heter Dag Blank alltså. Och det är klart att, men som sagt, vi vet ju inte vem som gör vad på vilka grunder och med vilket syfte alltså. Det vet inte vi. Och tro något så jävla infantilt alltså. Som att inte den här tredje personen från Tjetjenien dyker upp när två IS-gubbar ska hålla sitt första möte på ett hemligt ställe. Ja, men så fungerar det inte. Nej, så fungerar det inte. Nej. Så vem som har infiltrerat vad i vilken omfattning, det har vi ingen aning om, av fullkomligt naturliga skäl att vi inte ska ha det, för då hade det inte fungerat alls. Nej, så är det ju. Det ligger liksom i sakens egen natur att det är på det viset, och det måste vara så. Ja, och har man inte ens begripit det, då tycker jag att man ska vara något mer återhållsam i sin utsaga när det gäller så att säga, ja, så här är det. Alltså, man får tänka på metoderna också i det här. Hur går det till egentligen och varför? Vad är rimligt och vad är orimligt? Det här med att tro liksom att det mest svenska, alltså det korta, raka, enkla, är det som mest kännetecknar den bästa strategiska planeringen. När man vet att den part man motverkar är enskilt nyttomaximerande. Ja, men vad fan liksom. Kom igen nu. Det här är ett måndagsmys helt enkelt. Och snacket om riksrätt kommer vara med i varje samtal om den republikanska agendan. Och ja, vad ska vi säga? Det är sannolikt att det blir ett riksrättsåtal som riktas mot Joe Biden. En sån process inleds i representanthus och kräver enkel majoritet alltså. Och det kommer bli mot fler då. Jag ska inte säga att det var just Nancy som var fallet som jag tänkte på i det här. Men det kan vara så alltså. Men hon har ju problem med det här med 6 januari-historien och sådana där prylar alltså. Mm. Och Paul, han verkar ju satsa på att se till att han inte har missat några förlustelser i det här jordelivet, jag vet inte. Ja, som sagt, amerikansk trupp i Ukraina utan kongressens godkännande. Ja, stämmer det verkligen? Mm. Vad säger det i så fall då? Om det är så? Behöver det nödvändigtvis vara så att Joe Biden eller kongressen bestämmer det? Om det handlar om det mest fundamentala i lagstiftningen. Konstitutionen. Hur går det med våran konstitution? Vi har ingen konstitution.
Men vi är konstitutionslösa. Vi har grundlagar eftersom vi har folksuveränitetsprincip utan maktdelningsprincip för kontroll av att inte korruptionen breder ut sig mellan de här lagstiftande, dömande. Det där är konstigt. Mm. Det där är konstigt alltså. Hur tänker man här egentligen från början när man tänker att det här ska gå klart liksom? Man kan väl säga så här att avståndet mellan lagstiftande och dömande, det kan man ju säga så här, det är väl lite så där. Det är svårt att missa liksom. Det ena ska följa på det andra liksom. Mm. Och så har du det där med verkställigheten då. Mm. Att de inte verkställer en massa prylar som inte har stöd i de andra då. Då. Typ. Mm. Och här i Sverige har vi liksom fått till det på något vis. Alltså. All offentlig makt utgår ifrån befolkningen. Okej. Okay. Men det som inte är offentligt då? Vad utgår det ifrån? Mm. Jag menar, offentlig makt är väl inte all makt? Eller? Har vi missat något där? Jag menar, om den offentliga makten är så där stor och den andra makten är så stor, jaha. Så då blev det demokrati då, menar du? Eller? Det blev ju inte det, nej. Det här är ju lite lustigt alltså. Och kan det vara så att den här lilla övningen som vi sa i början där med från regeringens hemsida eller riksdagens hemsida där. Mm. Det kanske är dags att vi skaffar oss något annat system alltså. Det kan vara det. Det är ju det här med de här små monarkierna som penningmonarkier tror jag. Vad har med myntningen att göra tror jag? Jag vet inte, det är så konstigt alltså. Det är så märkligt alltså. Och amerikansk trupp i Ukraina utan kongressens godkännande, det berättar mycket det alltså. Om vad som gäller. Mm. Och det kan man säga så här, det har definitivt i så fall. Är det så? Då har det definitivt att göra med det här förslaget om att ta bort monarkin. Det är helt garanterat. Mm. Mm. Det har att göra med Kearsarge. Det har att göra med en kungskobra. Mm. Ja. Elefanter. Det finns elefanter där det finns kungskobra. Ja. Fast kungskobra har ju det problemet alltså. Att de äter andra ormar. SVT tog det säkra för det osäkra. Så skrev ändå att nu hålls han isolerad. Jaha, han är i Brasilien. Nej, förlåt. Aha. Ja, jag vet inte hur man ska tolka det där riktigt. Det är svårt det där med elefanter. Den där båten hette det också. Gustav Vasas. Ja. Vad konstigt. Jag tänker du kan gå till sig så här på ja, eftermiddagskvisten alltså. Och Carrie Lake, hon stod på vad det går. Ja. Man kan bara vinna så mycket som man satsar. Man vinner aldrig något mer. Så är det bara. Och det kommer att bli bra det här. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Den förrumda kungskobran på Skansen alltså. Ja. Det där är... Ja. Han gav upp. Han är tillbaka i sitt bo efter en vecka på rymmen alltså. Och han är satt i isolering. Ja, mycket metaforiskt det här alltså. Ja, speciellt helt enkelt alltså. Och som sagt, Ryssland tycker att det är Storbritannien som har trasslat till det här med Nord Stream alltså. Mm. Ja, det är ju lite udda får man säga. Alltså. Och Ikea hotar att stämma speltillverkaren Jakob, en enskild kille då, eller som enmansfirma alltså. Och Ikeas advokater kontaktade honom då. Och jag tror att det här handlar ju om immaterialrättsliga frågor alltså. Och då blir det där jävla bolaget Inka, va? Eller? Mm. Det var väl Ikea sitt material. Är inte de inblandade i det där med lite
ja, något konstiga med paddel också förresten. Ja. Så var det var inte den där Urbit-historien också. Ja. Jag menar, om man inte svarar på... Var det inte någonting om man inte svarade på kommunikationen som om man då behövde finansiellt stöd från ägarsidorna så där så. Det var ju det som åstadkom den här tvångsförsäljningen. Mm. Jag undrar var det där är registrerat någonstans egentligen. Är det internationellt? Då blir det väl någon form av... Ja, jag vet inte, men det handlar om dollar antar jag i alla fall. Då är det företrädes amerikanska domstolar. Då är det naturligtvis... Har det blivit trassel med de här stämningarna? Det känns ju som att risken är påfallande mycket högre för att det skulle kunna bli substantiellt mycket större belopp också. Jag vet inte, men det där kan säkert någon ha tänkt på. Alltså, jag vet inte. Så där bara slog mig när jag hörde det. Liksom, sådär. Ja, kära ni, det är fantastiskt alltså. Och kemiska stridsmedel vid Nord Stream, alltså det ligger alltså 30 000 ton senapsgas och miljörörelsen. Ja. Ett klädsamt silencium då, eller? Nej, kanske inte, nej. Det var inte så klädsamt, det var ganska dumt. Någonting borde de ha sagt då. Och i DN så börjar man skrodera om att ingen tog fascismen på allvar innan det var för sent. Och jag vet inte, men jag tror de hade telefoner. Det var någonting om 100-årsjubileumet som man försökte flytta fram på någon sida. Men på hovets sida så tror jag det stod fortfarande samma datum. Fast man hade på någon Ericsson-sida där, eller motsvarande, kanske då förändrat den där. Man var, för jubileumet hade man ju haft och året var inblandat så det var inte så mycket att snacka om. Liksom. Men det var en sån här jätteuppenbar konstighet alltså. Ja, som sagt. Och det här, vem var det egentligen som låg bakom det där? Ja, han, hette inte han Volpi di Moserata eller sådär va? Mm. Han var bankir tror jag va? Mm. Och Moserata var i Libyen, där var Muammar Gaddafi dog där va också. Det var liksom någon historiens vingslag liksom, lite sådär eller? Ja, men lite så tycker jag nog. Ja, kära ni, vi har väl tagit oss en bit i alla fall. Och ja, vad ska vi säga? Det här med PM Nilsson till exempel. Så det är ju många av mina gamla favoriter. De gör ju en blixtkarriär nu på slutet av det här systemet med viss följdriktighet. Så måste det naturligtvis vara va. Och en annan sån här superstjärna, det är Corner som jag har många gånger tyckt är briljant alltså. Han vill inte kännas vid det här med vad bankerna har för roll i skapandet av betalningsmedlet. Liksom. Det är jag säker på att han håller fast vid fortfarande. Men nej, frågan är då liksom när DN håller på att göra sådana här flersidiga annonser om honom. Eller säga, men, ja, artiklar i alla fall. Då. Så är det ju konstigt då liksom att han, ja, när han skriver på sin blogg så här då att Ryssland tog under gårdagen de största ryska förlusterna någonsin under en dag. Under natten och morgonen till igår genomfördes även ett lyckat anfall mot den ryska örlogsbasen Sevastopol på ockuperade Krim. Med en kombination av patrullrobotar och patrullbrännare. Ja, men detaljer om omfattningen av de ryska förlusterna saknas. Ja. Det känns lite grann som att, ja, som sagt, det är svårt att säga på vilka grunder han gör vad han gör egentligen sådär. Det får man väl säga. Och när de här mystiska dödsfallen i rika ryssar faller ut genom fönster och ner från trappor och är Bill Browder naturligtvis han som anmälde Swedbank i det här. Då är han i farten och pratar och jag vet inte, ja. Mm. Vad vet inte jag? Mm. Jo, det vet jag och det vet ni också om ni bara tänker efter. Det är allra, ja, det finns ett mönster alltså. Och Barack Obama rycker ut för Biden i det här läget. När det står om att det blir riksrättsåtal för Biden i Svenska Dagbladet. Mm. Kom igen nu. Vad kan det här vara för någonting? Mm. Är det frimurarna? Eller är det jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation? Mm. Jag vet inte. Eller också gör jag det. Och nu vet inte jag om jag har mättat sönder ja, den receptiva förmågan i det här fallet. För nu är vi ju liksom...
Ja, fantastiskt att göra det här tillsammans med er. Ni är jordens bästa internetpublik. Och ja, det här går fantastiskt bra. Det är extremt noga planlagt. Och vi fyller vår roll i det här spelet. Så är det bara. Och ni ska ha det största tack för gåvor på Swish och Patreon. Fördjupningar på karlnorberg.se. Och som sagt, haka på telegramtjänsten. Vi ser vad det landar i, som man så vackert säger. Men det är det som är så att säga spelordningen i det här. Så. Och med det så vill jag önska er en trevlig måndagkväll. Så hörs vi absolut senast på onsdag. Okej, trevlig kväll.